Så, kör vi. Lycka till. Hänga där uppe bakom och se. Ser du Leffe? Ja, kanonbra. Kanonbra. Syns jag? Ja. Där, precis. Bra vidvinkel. Ja. Ja, det syns. Det hörs också. Kommer sätta nivån på de övningarna någonstans bland 08 kan jag säga. Då vet ni ändå vart vi har att sträva till. Så bryter man ner det lite i sitt huvud som ledare. Vi plockar ut det här från den här övningen och så börjar vi där och så plockar vi ihop allting till slut under kanske ett års processer, tid och så vidare. Förutsättningar i övrigt. Kommer jobba med lite instruktioner. Det jag har gjort med de här barnen innan vi kom hit nu kan man nämna så har jag tagit med handen. Pratat lite med våra kort. Nu är de bara 5 så tiden för det räcker till. Är man 15 som jag får den ner kanske tar längre tid såklart. Så att vi har bekräftat barnen, att de är här och så vidare. Vi har också då samlat vattenflaskor på ett och samma ställe. Kanske inte den lämpligaste platsen under träningspass i en sån här sal. Men eftersom vi har publik här idag så har vi liksom flyttat in allting. Vattenflaskor i en hörna, lämpligast och så vidare. Den här möblemangen är inte lämplig heller. Nu ska jag inte be er att flytta på det. Men under er träningspass förutsätter att allting ligger bakom i en sån här skåp och så att det inte är någon så att säga, distraktion med saker överallt. Försöka uppmuntra barnen eller uppmana dem. Här satt vi regler tillsammans i gruppen när vi sitter ner och bestämmer oss för hur vi ska föra oss. Vi släpper inte på ridstolar och vi står där vattenflaskan är när vi dricker. Vi går inte omkring så att vi spiller. Det är inte medvetet spilla men det händer så lätt. Bli halt på golvet och så vidare. Det vi ska göra idag. Det är alla nyfikna på, vi har pratat lite kort och jag har valt att inte ta det längre än så för att som jag sa där nere, jag bara ska berätta vad de ska göra så kommer de komma ihåg det första på matchen, eller hur? Ja, så är det. Vi kommer jobba lite 2-2 med varsin boll. Kommer jobba med driva lite boll i ytor. 3-3 förvisso som vi är ett antal. Kommer komma in lite på spelförståelse, då är anfallsspelet. Vi kommer också ha då lite lekar på vägen. Nils och Vincent och Adam går ihop, ni tre stycken. Ni kommer ha en boll i början. Isak och Noah har en boll tillsammans, en boll tillsammans. Och så har jag en boll igen också. Du brukar trivas och gå och bära liten yrkesskada. Gör du Nils och jag visar. Lägg en boll på 2 och då kommer vi ha 3. Och så ställer vi oss upp på ett avstånd där vi når bollen med foten. Och så för ner foten. Kan du också göra det? Ja. Ska vi jobba lite med kroppen? Ska vi röra oss? Fotbollsförberedelse. Du är beredd för att det är fotboll här. Och så vidare. Det ska vi göra tre alldeles här. När jag säger axlar, vad ska man göra då? Precis. Nu har jag fått ett kvitto på att de har förstått den här momenten. Knä! Boll! Precis. Då ska vi snabbt sätta foten på bollen. Och då går vi hela tiden med rörelse. Vi rör på kroppen hela tiden. Och så får man vara lite fokuserad. Vi går upp i trä. Satt alla tre på bollen. Har man också? Där ställer jag frågan, då gör man här sig axlar. Då fick jag också ett kvitto på att de förstår. Jag hoppas jag ska berätta att sätt henne på axeln utan att visa det. Knä! Låter du på oss hela tiden? Adam också allihopa, rör på hela sidan. Axlar! Huvud! Rumpa! Boll! Står ni på en gång som börjar tävla, fullt naturligt, eller hur? Killar och tjejer, man vill tävla. Knä! Knä! Rumpa! Axlar! Huvud! Knä! Boll! Det är en av lite grovmotoriska moment. Vi får böja oss. Vi får
sträcka oss under formelkroppen med kryss samtidigt. Och om vi gör det inte, lägger vi till en del här. Knä! Fot! Friheter att i den här miljön driva bollen, vi säger buller och buller, som jag sa där nere, vi kallar den här övningen för buller och buller idag. Vi kallar inte ni kanske. Vi ska inte försvåra någonting för 0805 här. Vi ska driva bollen buller och buller. Det betyder att ni springer med bollen, har den nära kroppen, har den med utsidan på bristen. Vi använder båda fötterna. Och vad ska vi tänka på mer? En sak till. Ja! För att inte krocka, jag springer mot Adam här. För att titta ner, vad händer då? Ja. Ja, ni hörde, man tittar fram. Bra! Nej, inte upp, då ser vi bara flygplan. Fram tittar vi. Jag skulle driva båda över listan, så mycket som möjligt. Och då går det. Yeah.
på bollen, driv den med utsidan. Vad ska du rädda göra? Bra, och så drar ni. Då drar vi på oss, buller och buller. Och vi ska driva utsidan så mycket som möjligt. Byt! Stanna bollen med foten. Vad ska du göra mål? Vad ska du röda lag göra? Ja. Vi ska göra samma sak fast på den sidan. Ja, de ska stanna på den här blåa linjen. Nu kan man bestämma vilken linje. Man kan sätta upp boner också som en linje. Då, kör! En sak på gången. Nanne Bergström säger att fotbollskomplex för den här morgonen så handlar om att vi ska öva färdigheten i driva nu. Är ni med? Så det jag lägger tonvikt i är att vi försöker driva bollen med de så att säga instruktionerna vi har pratat om. Vi försöker driva så mycket som möjligt med en utsida. Vi försöker driva bollen och kontroll på. Vi försöker driva bollen och se oss lite framåt så att vi inte krockar. Vi försöker med nu i det här sammanhanget se vår medspelare som vi får passa bollen till. Att den sen ska driva. Och det gör vi genom att vi driver den i mål. Klockar jag lite det? Skruvade lite på så här och tyckte liksom att snälla, bli spelbar, ta ett djup så att bli spelbar eller
passa bollen, för det finns en spelare borta. Men vi lägger undan sånt, vi försöker driva bollen. Dagens träning är att driva. Det är riktigt bra att vi inte har några sådana här mål, då blir det bara skott. Ja, visst. Ja. Visst, man kan lägga upp sen så, man kan lägga upp koner på sidan. Kanske bara en, två, tre på varje sida. Där man liksom, det är där man ska stanna. Så att man måste orientera sig ännu mer. Liksom vart är målet och inte bara på en linje. Men nummer ett, börja med en hel bredd. Nils etta. Isak är tvåa. Betyder att, håll i bollarna. Betyder att Nils är den som, vad är han för att göra som etta på det här? Följa John. Alla vet vad följa John är, va? Precis, men vad får han göra? Vad får vilket instrument han användas av? Fantasin, precis. Han får vara kreativ, va? Det är han som hittar på. Vad ska den här killen göra som är bakom? Härma. Alltså, ja, precis. Han ska inte vara kreativ. Det är han som sköter det. Han ska härma. Och vilka medel gör att han kan härma? Ögon, precis. Han tittar och hjärna. Tittar självklart, försöker titta självklart på killen framför gör, för han ska ju förutsättning att han försöker göra likadant. Ja. Vi gör så här. Vincent, etta bland gruppen. Vincent, etta, tolvan, tvåan, tvåan, trea. Gå ihop. Så att vi ser varandra, så bra och sånt. Så, kört! Nu handlar det om att driva bollen, men nu får de driva bollen precis hur de vill. Om det är insida, utsida, vändningar. Bara röra sig, helt fritt. Det blir gränsligt. Bra, stopp! Så byter vi. Det blir tvåan först. Tvåan är varje grupp först. Kör! Nu är det nästa kille som får, eller tjej som får vara kreativa. Sinne fram. Jag lär om med att göra en film som heter 20 polis. Då ställer jag frågan till er barn. Vi vill ha vem som svarar på det här. Vem är ditt förhållande 20 polis som springer först? Ja. 20. Håller du med självklart? Ja. Det vore väl annat i samhället om polisen behöver springa först. Kan köra efter den. Ja. Kör vi samma numrering. 1, 2, 3 som den här innan. 1 är 20. Prata
pratar vi ofta om bra avstånd. Det finns inga dåliga avstånd. Det kan man tycka att det finns mindre bra avstånd. Vi ska inte använda som negationer på så sätt. Vi pratar om spelförståelse i försvarsspelet. Vilket vi började praktisera i Hammarby 10-11 års ålder. Och när vi praktiserar det i en 10-11 års ålder så är det först och främst inom vår fasta situation när vi pratar markeringsspelet. Det finns inget man-man-markeringstänk som vi vill att vi ska använda oss av först och bli ännu äldre. Markeringsspelet i fasta situationer då sambandet med att motståndare har en hörna. Vi försöker stå på rätt sida. Vi kommer till det, vi ska inte gå in på det nu. Vi försöker stå på rätt sida mellan målvakt och vår egen målvakt och motståndaren. Och så vidare. Jag kan tycka så här, grunden i det hela ska egentligen vara att vi ska täcka ytor. Hur? Vi ska alltså täcka hela tiden så att exempelvis om Kalle har bollen. Så vi som ett lag, vi två, vi bara går fram lite här, stopp. Vi ska alltså täcka ytan så att Kalle inte kan spela in bollen mellan oss. Här har vi fler medspelare sen. Men han ska inte kunna spela in bollen på den här ytan. Då måste vi lära oss samarbeta. Och så vidare. Är ni med? När vi pratar om täcka ytor i prioritering. Om man ska spela med det som högre prioritering. Än att den hamnar som nummer tre. Som svensk fotboll vill att nummer ett, sätta press, understöd och sen ska vi täcka. Vår uppgift är bara att försvara. Täcka av ytorna som är. Det ni ska göra nu är att ni ska röra er precis som vi gjort tidigare. Huller och buller i mindre yta nu. Och när jag säger frys, vad gör ni då? Vincent. Precis. Snabbt sätter foten på bollen och sen vill jag prata om situationen. Kör! Känns det bra? Ja. Ser du omkring lite? Känns det bra? Jag ska inte säga att det finns dåligt. Vi försöker förstärka. Känns det bra? Du tycker det är okej att vara här? Ja. Isak, vart är du på väg? Till dem? Ja. Tycker du det är bra? Ja. Om du provar gå dit bort istället den till någon så kan du inte krocka med någon, eller hur? Ja. Kan det vara bra? Ja, eller hur? Hur tycker du? Ja. Bra, kör! Samma här, vi bara stannar snabbt. Stann frågan, vad tycker du? Ja. Ja. Var är du på väg nu efter det här? Vart är du på väg? Ta pekan, vart är du på väg? Ser du att det leder? Ja, precis. Ska vi bromsa bara lite om de här olika modellerna, inlärningsmetoderna som det heter. Är det någon som har någonting man ser? Känner igen sig själv med någonting som man tycker att det här ska ta med mig eller åt andra hållet. Olika metoder, hur vi pratar med barnen eller hur jag pratar med barnen i sammanhanget. Vi pratar hela tiden för jag pratar inför det. Men en träning med bara barnen så är man ju mer riktad till gruppen på så sätt. Försöker leda dem på så sätt att de är delaktiga. Stanna, frys. Vi ska inte frysa sönder en träning. Helt och hållet med stanna, frys. Gå fram till barnen. Stå inte 10 meter från och ropa. Var är du med? Gå fram till barnen. Vi ska inte hålla om dem, men nudda dem. Engagera sig. Visa närvaro. Det är det vi gör. Och så vidare. Röda killarna ska röra sig i det här rummet. De ska spela bollen till varandra. Behöver inte spela direktpassningar, de kan ta emot dem och driva dem och spela. De ska röra sig fritt efter egen intresse och kreativitet. Göra kanske en film. De ska ändå försöka ha lämpliga avstånd till varandra utifrån situationen. Beroende på att man är flera i lokalen. Samma gula killarna. Man kan dela upp det här som en nummerboll. 1, 2, 3, det vill säga ettan ska alltid söka tvåan och tvåan ska alltid söka trean och trean ska alltid söka ettan. I här fallet så blir det ju bara 1, 2, 1, 2 hela tiden. Kan man välja fritt. Kan också låta det här vara fritt utan att vi kör nummerboll. Får vi göra. Så att ni passar till vem ni vill fast det måste vara samma färg.
Gula, passa bollen i gula. Så rör oss samtidigt runt här. Hundra och hundra. Kom igen och kör. Tänker du tunnel med mig? Det såg jag. Ja. Adam är inte spelbar.
Adam, du ska göra spelbar. Hitta passningslinje. Precis. Jag får ju att finns ett spel att tala med någon annan om man vill. Är det någon, vill du vara mitt där? Nej. Nej. Jag tänkte ha en ytterligare roll här bakom mig. Då ska jag ta... Jag kan vara i mitten. Ja, bra, bra. Du har inte ont i foten så du får verkligen vara försiktig. Ja. Efter operationen. Och det Kalle gör nu som vuxen, du vet att du kommer göra, du kommer som jag sa då, automatiskt ställa en i passningsskuggan för att då se om den spelaren flyttar på sig, så han kommer inte bara för att den rullar till bollen hela tiden, eller hur? För du vet att du tänker så. Att ställa en i passningsskuggan för att öppna då, för att få barnen och se möjligheterna, snarare än att se det man inte kan göra. Och det jag tänkte säga då, att min roll för det hela, som står utanför, jag är tränare. Jag har alltid extra boll. Jag kan ha två bollar. Jag har två armar. Kan ha boll vid fötterna också. Så fort bollen går ut så lägger jag in en ny boll. Så att vi inte tappar massa dödtid på att nu är inomhus och nu går inte bollen så långt. Men exempelvis utomhus att bollen går 20 meter bort och en ska springa och hämta den och fem stycken får stå och vänta. Så att vi snabbt sätter igång bollen. Så att vi snabbt får repetera momentet. Så snabbt vi får röra bollen så mycket som möjligt. Är alla med på det? Att vi har... den möjligheten. Det kanske inte är så fashionabelt alltid i alla lag just för träningen. Att man kanske står ensam som tränare som man har liksom två grupper. Vad gör man då? Precis, kan man en förälder som får den rollen? Kan man mamma eller pappa som inte officiellt är ledare som också står med bollar och bara in med ny boll, ropa ny boll och släppa dem där. Vad kan man de andra föräldrarna till? Hämta bollen, precis. Som inte sprids in för vågor och de andra grupperna springer och sparkar iväg bollarna ännu längre bort. Har föräldrarna försvunnit? Nej. Ja, vi gick och letade efter bollar. Vi gör så här då, att vi rullar. Vi ser till nu att vi försöker vara spelbara. I det här fallet så var vi fem stycken på dagens träning. Då valde jag att ha två spelare på samma linje. Här ute. Man kan göra större kvadrat, man kan göra mindre kvadrat. Det förstår ni själva. Jag har större kvadrat så blir det svårare för Kalle. Eller hur? Drar vi så här ännu mer. Gör vi mindre kvadrat så blir det lättare för Kalle. För då kommer han närmare allihopa och kan vända sig om snabbt och på plats. Så, kör! Vi får spela hur många platser vi tänkte säga. Bra. Vi bryter mönster. Så, ny boll. Så spelar vi det på den minsen. Tack för det. Så, spela. Vi gör ju spelbara hela tiden. Vi gör ju spelbara. Frys! Noah, är du spelbar? Nej. Du är Kalle väldigt stor på den här ytan för dig. Ja. Precis. Här kommer jag ner och gör sig spelbar. Här finns han och gör sig spelbar. Vincent har gått så långt ut som man får på det här sammanhanget, eller hur? Vi gör bara variant på det här, vi tar bort de två röda. De två röda, ni har gått och gjort lite skottövningar eller någonting. Så gör vi nu. Adam och bollen. Noah, är du spelbar? Ja, Vincent, är du spelbar? Ja, hur kan du göra ännu mer spelbar? Vi får komma ner på den här ytan. Vi börjar samarbeta om tre ytor, en fyra ytor och två spelare. Har Vincent på bollen nu? Är Noah spelbar? Precis. Ser ni? Snabbt de uppfattar att göra sig spelbar. Får ju mycket mer rörelse. Kan också vara föredrag att göra här på tre, fast det är svårt att kräva ens att man ska klara att hitta lediga ytor i unga åldrar. Men man lär sig det snabbt. Nu ska vi ännu mer praktisera det här i en matchlig situation. Ska vi göra. Jag ska bara sjunga av lite här. Tar vi röda laget, ni kan vara närmast bänken. Ni har boll. Gula laget är på den sidan. Vi ser så att vi får ungefär lite stora ytter. Kan jag få två vuxna in i mitten här bara? In här. Man behöver inte göra mer än att bara vara. Bra, en vuxen där. Vi ska alltså vara mellan, bra, ska alltså vara mellan de här gula, här innanför, där ska vi in i lite. Det är fängelse, tack. Ja,
Killar, gula laget, ni vet hur det här går till. Ni har gjort det här förut, men vi visar ändå. På den här övningen. Röda laget som är här, de ska ha nuddat bollen minst en gång vardera. Man får nudda bollen flera gånger. Gula laget, när röda laget har är klara, ska vi spela över bollen till er. Hallå? Vi lyssnar. När röda laget har passat bollen till sig, vad ska de göra sen när de går ut? Samtidigt som röda laget spelar bollen till varandra, håller bollen i sitt lag. Här, det kan vara sju personer här och sju där borta, så det behöver inte bara vara två. Det var många här, många där, många i mitten. Ni gjorde det här igår inomhus på 13 spelare. I samma rum, fast i det rummet bredvid, som är samma yta. De var alltså fyra i en yta, fyra i en yta och fem i en yta. Eller matematiskt blir det 13. Funkade? Perfekt, bra. Kvitto på det. Bra. Jag såg lite själv av det, såg jättebra ut. Det blir lite trängre, blir lite snabbare att man måste tänka mer som spelare när man är fler. På så sätt att se till att alla får bollen. Vad ska de? Ska ni säga gula eller svarta eller någonting? Vad ska ni göra? Nu kanske inte ni vet vad ni ska göra. Vad ska de göra? Hjälp dem. Ja. Precis. När röda laget tar boll, kan ni numrera er. Nummer 1 och 2, vi börjar med damerna. Ja, 1 och 2. Ja, damerna först. Ettan går in. Det är 2 mot 1. De ska spela sig loss. Spela sig, få den nudda bollen. Och sen, minst en gång bara. Det gjorde de ju. De kan ta några två gånger. Det är plus till oss. Jag ska spela över bollen. Vänta och ringa nästa gång. Tvåa. Ska alla damer upp bollen och tror de spela över. Här inne kan vi vara roliga målvakter. Här är alla målvakter. Kör! Rulla igång! Det är att vi gör spelbara och kan hitta bra avstånd. Vi släpper en reserv på Andreas och Katrin. Bra! Ända still! Katrin in! Här! Snabbt in! Fast kan man få på sig, kan man gå i bollen, springa i bollen. Den som är kullad håller i bollen.
för glädje. Och träna lite motorik, att motionera och krypa. Ja, och samtidigt så behövs vi bollen. För jag kan... För mer att säga, vi tittar på inlärningsmetoder bara kort. Har ni sett att jag har dels pratat med barnen och berättat vad jag ska göra? Har ni sett det? Instruktioner, instruktionsinlärning. Jag har varit med och visat, jag har låtit barnen visat. Se och härma. Har vi gjort. Ja. Och vi har också jobbat lite med guided discovery på så sätt att när vi framförallt gjorde den här med spelavstånd, spel, hitta ytor. Där barnen själva har föreslagit och visat.